Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Idag är vi tillbaka till Mario Kart 8 Deluxe. Och vi tänkte köra lite battle mode den här gången. Just nu går vi in på single player. Och så kan man välja battle längst nere. Går in dit och sen kör vi. Ja, vi kan ta den här Bowser. Tar med Ceres. Tar upp lite. Finns en bra gilla. Tar den där. Och vi kör Zelda. Vingen. Så ska vi köra Renegade Roundup. Så det finns, man kan säga, ett polislag som ska fånga in tjuvlaget. Och poliserna, de har de här växtätande växterna på framför sin bil som äter upp dem. Och tjuvarna kan frigöra sina lagkamrater som har blivit tillfångatagna genom att köra ner under fängelset och gå in i så här, köra in en item. Men om tjuvarna har en kvar i laget minst som inte blivit tillfångatagit vinner de efter tiden gått ut. Men om polisen har tagit alla så vinner de. Så ganska enkelt, så kan man välja här vilket lag. Men vi kör att vi är polislaget, den röda. Så ska vi fånga tjuvarna alltså, som är de blåa. Det kommer också vara markerat med blått med deras name tags. Så man ser vart man ska åka efter. Och se om man lyckas fånga några. Det är lite svårt för jag spelar liksom via mobilskärmen nu. Så det blir lite lag där. Men det ska nog gå bra. Så vi får hoppas här också. Så vi spelar den här banan. Sweet Sweet Kingdom. Renegade Roundup. Och jag är det röda laget. Och det är det blåa laget som jag ska försöka fånga. Längst upp till höger kommer du kunna se vilka som är tillfångatagna. Oj, oj, oj. Så de börjar alltså på andra sidan och så kommer man köra mot dem. Vi ska se. Där har vi två stycken. Kom igen nu. Ja, det gick väl sådär, men det är lite svårt där att. Kom igen då. Ja, där fick en. Härligt, härligt. Där har vi en till att jaga nu. Oj, fan, det gick inget bra. Sen när man vill träffa sådana saker så vill man lite. Så kan de inte här växterna äta upp en på ett tag. Men det är när de här. Vi ska se, där har vi en till. Där har vi en till. Hur många har vi? Vi har tre stycken av dem på banan. Där fick vi en till. Vi verkar ha en kvar. De. Vi ska se. De är en fri. Det gäller bara att hitta de här. Det kan vara lite tricks. Det hade vi honom. Det är jäklar. Det fick vi en till. Men det är, där kan jag tänka att väldigt roligt i online-läget. Eller när man spelar mot andra vänner. Så kan det här vara grymt kul faktiskt. Ta vi dem nu då. Inte lyckats hitta någon. De har tagit sig fria. Nu är det ganska många på kartan igen. Men nu ska vi se om vi kan träffa någon med Ellen här. Nej. 1 minut och 50 sekunder kvar. Där har vi, oh jäklar, det är så jäkla svårt. Och spela med. Och titta på mobilen. När man spelar in. Där har vi någon som vi kan få hjälpa. Yes. Där fick vi en till. Härligt. Nu ska vi se om vi lyckas. Där är en till. Nej, jag är klar. Nu ska vi se om vi kan ta honom. Kom igen, kom igen. Där har vi en jäkel. Två stycken på höger sidan. Det är en krock där. Vart har vi dem? Nej, de har blivit tagna. Vi ska se. Ja, jag tror de vann faktiskt. Nej, vi vann. Vi hade tagit alla. Så ni ser att jag lyckades plocka 6 stycken. Åt upp dem. Och där ser vi till höger sida. Ser vi hur många gånger de räddade. De här i blåa laget. Men jag kom två i alla fall. Så en kom före mig. Men det är jättekul läge det här. Och nästa avsnitt
framöver så kommer jag visa de andra battle modesen. Men jag hoppas ni gillar det här. Så får ni gärna lämna like och kommentera om ni vill. Så hörs vi igen imorgon. Hej då!